Eso es moca. Bellota. Kommer den där stora älven igen här. Åh jäklar vad han drar. Vill ha skal istället. Vänta lite. Här. Han är helt stollig, vet du. Och där är den där lilla också. Det här är tydligen nutria, heter det här. Jag har förstått. Jag försökte presentera Franklin här, men här var ni inte intresserad då. Det är ju för goda, vet du. På svenska heter det, kallas det sumpbäver. Titt. Jag kommer det en gav fort här. Han ser att det är banan på gång, vet du. Oj! Ja, det är spännande värld vi lever i Prag med små sumpbävrar. Ja, kom du! Du med! Nu får de vara bra. Nu får ni vara klara, hörni. Hej med er då.